Okej, hejsan videon, jag hade bara tänkt att visa en liten snygg video här från en av mina games på Fortnite, så att vi kör. Här var en jobb och en person, liksom. Ja, det hände inte något snyggt här, men det kommer hända ganska... Alltså, jag tycker det är lite så här sjukt att han inte får mig. Det är bara sjukt att det blir jag som vinner, tycker jag. Så att det är därför jag spelar in och lägger ut den här videon och för att min kompis typ ska se den på YouTube. Det är bra Alfred, du bygger bas Alfred. Det är riktigt bra. Det är också riktigt bra att du skjuter sönder träden. För kolla om man är under. Kolla om man är under. Baby. Vadå? Nej, men säg vad det var som du trodde att jag inte skulle göra. Kul. Fast det här är riktigt dumt. Du får inte skälla på mig nu bara för att jag tar den här launchpaden till mig. Skäll inte på mig, jag vet att det är riktigt dumt. Riktigt idiotiskt vet jag att det är. Jag vet redan att det är riktigt idiotiskt, så jag behöver säga det sånt. Men Tim, alltså du kommer, Tim, snälla skäll inte på mig när jag lägger ut den här videon och tittar på det, för alltså, jag vet att allt jag gör är riktigt idiotiskt. Jag vet redan det, så att, du behöver inte säga det. Men alltså jag trodde det skulle vara smart, men jag trodde han sa inte skulle se mig, men ja. Men du, alltså här är jag riktigt jäkla stressad. Men det är slutet som är roligt. Ja, men nu är jag klar. Alltså, det är, nu rullar jag på. Okej. Ja. Så jävla funny game, alltså. Såg ni det där? Så där vinner man riktiga game. Så att hej då.